Ja, för er som följer Farmen så är det nog ingen som har undgått Maria Zettergren, som till de som gillar henne tyckte det var väldigt tråkigt igår, för då åkte hon ut. Men själv säger Maria att hon har vunnit. Visst är det så? Ja, ja, alla dagar i veckan. Absolut. Vad var det som var så häftigt att vara med? Det som var häftigt att vara med, det var ju det att jag visste inte vad Farmen var från första början. Nej. Och sen att jag bara satte mig på tåget. Jag hade 3 veckor på mig att lösa allting och jag gjorde det. Och sen att man kommer dit, 14 helt random personer, helt underbara individer. Och sen bara lös problemet och få det funka. Och det passade dig, såg det ut sen. Jag älskar det. Det här med att få en svår uppgift och sen lösa den. Ja. Mm. Men du, det är också väldigt speciellt, för man måste gå all in, berätta om sig själv, lämna ut sig själv. Grejen är ju den att hela mitt liv egentligen jag har aldrig stannat upp. Jag har aldrig stannat och tänkt att behöva tänka på mig själv. Jag går från ett problem och sen så löser jag det. Och sen så kör jag på i 320 km i timmen. Jag stannar aldrig upp och tänker att nu kanske jag borde bearbeta det här så inte det blir en smäll sen. Och när du kom till Farmen så du har ju bara dig själv. Jag kan inte ställa mig i ett kök och köra ut 370 à la carte. Jag kan inte gå till gymmet, jag kan inte gå ut med vänner, jag kan inte sysselsätta mig. Du måste fejsa dig själv. Mm. Vad hände med dig då? De första 2 veckorna så var det bara semester, underbart, bara sova ut. Men sen in i 3:e veckan där så börjar man drömma väldigt mycket och du börjar liksom få tillbaks flashbacks från 9-10 år tillbaks. Mm. Och sen innan vi stod av det så var jag tillbaks till barndomen och familjen och började tänka på allting som har varit under alla år. Och, ja. Om du, för de som inte har följt det så noga, hur skulle du beskriva din barndom? Jag har haft en fantastisk barndom. Och min mamma fick mig när hon var väldigt ung. Och hon var själv. Och föddes och vi bodde i Bergsjön. Och oavsett hur liksom vår situation har sett ut i alla år så har vi haft allt, jag och mina syskon. Men vi har lärt oss att man ska uppskatta varann och ta hand om varann. Mm. Vill du ha någonting så får du lösa det. Du jobbar för det. Fast du har också saknat mycket av din mamma. Att hon skulle mer vara omhändertagande om dig. Var det så? Det var ju så i och med att mamma var ung och sen så 3-barnsmor. Och sen så jobbade hon och hon studerade. Samtidigt som hon skulle ta hand om oss så blev det ju det att då hoppade jag ju in. Tog hand om mina syskon, hjälpte till med hemmet, så styrde upp hemma. Och kunde inte vara barn så mycket? Nej. Mm. Det är ju så i Farmen, ett väldigt starkt ögonblick där ni som deltar får välja att skriva ett brev till någon. Mm. Och du valde att skriva ett brev till mamma. Mm. Och det var ett väldigt öppet, ärligt och starkt brev. Mm. Vi ska titta lite grann på det inslaget. Hej mamma, jag får bara skriva ett brev så då valde jag dig såklart. Jag måste få säga detta, jag är som jag är. Jag vet att du tänker att jag klarar allt och kan ta hand om mig själv. För att jag är stark, men inte alltid. Ibland är jag fortfarande lilla 5-åriga dotter som bara vill att du ska krama om mig och säga att du finns där. Inte höra att du får lösa dig själv eller skilja dig själv. Min mamma har varit extra hård mot mig för att om jag har ett problem, då får jag se till att lösa det själv. Är jag ledsen, grina då, men jag kommer inte att trösta dig liksom. Ända sedan jag var yngre har jag frågat omkring varför min mor hatar mig. För det har känts så. Jag har alltid kämpat för att du ändå ska krama mig och säga att jag är stolt över dig. Precis som jag är. Och det är ju någonting som känns nu när man blir äldre. När man liksom väl stannar upp och sådana saker. Att jag liksom aldrig fått den moderskärleken eller något sånt där. Hoppas du möter mig när jag klarar det här. Du håller om mig och säger att nu finns det här för mig. Och att vi glömmer det som vart. Och att du är och ska finnas där för mig som min mamma. Mm, tufft brev. Det känns som du har hatat mig. Men de klipper också. Det är ju längre brevet. Ja. Det är ju front and back. Ja. Grejen är ju den att min mamma, jag älskar min mamma. Mm. Och hela min familj. Inget tvivel om den saken. Men när jag var liten så var jag var på henne extremt mycket. Jag ifrågasatte allting. Varför är det så? Varför är det så? Mm. Och sen som du då har en tuff situation själv, då blir det att den personen som alltid är där får det. Precis. Mm. Och det var väl det. Och sen så mycket min barndom och sådana saker. Jag har aldrig frågat mamma om det.
Många saker i våran familj, vi pratar inte om det. Men nu blev det ett brev som kom till din mamma. Och i programmet får man också se när din mamma kommer och hälsar på. Och det blir också väldigt starkt. Vi ska titta på det och sen ska din mamma få kommentera det. Varsågoda och titta hur det gick till. Det var bättre än åtta, Nisse. Ja, det var bättre än åtta. Åh, mamma! När vi gick ut ifrån bio och så ser mamma komma och då så bröt jag ihop totalt. Ja, välkommen hit Veronica, mamma. Tack. Det var starka scener där. Ja, det var det. Blev du överraskad över att få ett sånt där brev? Ja, det blev jag faktiskt. Det blev det? Ja, väldigt. Det är väldigt starka ord. Som det är väldigt starka ord. Ja. Hur tänkte du? Först blev jag chockad. För man tror ju alltid att man har gjort rätt. Men det kanske man inte har. Vad vet jag. Nej, jag blev jättechockad. Men som sagt, läser man hela brevet så är det inte så riktigt så illa som det låter. Nej. Nej, det är det inte. Och det är också en sak att prata så där, men det var hela svenska folket som fick veta det här som i alla fall var din version, Maria. Mm. Men stämmer det att Maria säger att ni pratade inte så mycket hemma? Nej. Och det kanske gjorde att ni gick i olika världar och trodde olika saker om det. Men det tror jag de flesta gör. Man pratar nog inte så mycket utan man tror att det är som det är och så är det kanske inte så. Nej. Du var ensamstående mamma, ung och pluggade och jobbade och försökte få det att gå ihop. Och det kanske man inte som barn riktigt ser utan man ser ju... Egentligen så var jag själv ett barn. Du var själv ett barn när du fick mig. Egentligen var jag det. Men det här som hände, har det öppnat upp någonting mellan er att ni har börjat prata? Ja, det har vi. Maria är en helt annan människa sen hon var med i Farmen. Det är det så? Ja, det är det. Smock! Hur då? På vilket sätt? Mycket lugnare, visar hänsyn framför allt. Man, i vanliga fall så väljer man ju sina kamrater. Det gör man inte på Farmen. Nej. Då får man lära sig att leva med dem som är där. Mm. Men sån har jag ju alltid varit att oavsett vad så accepterar jag ju. Jo. Men jag diskuterar ju inte, som jag brukar säga, idioti med idioter. Men nu är det verkligen så att jag ger mig verkligen inte in i en strid som jag känner det här tar för mycket energi. Då håller jag mig... Och lärt att hålla tillbaka och lite att tänka efter innan du kör på. Ja, det tror jag. Ja, men sen också det att jag sätter mig inte i en situation där jag tar ett jobb som jag tror kommer att gynna mig. Och så jobbar jag som jag gjorde för 7 dagar i veckan, dygnet runt. Som det var för och sliter sönder mig själv. Och sen så hävdar jag att men det här blir jättebra. Men vad hände med dig då när du träffade mamma? Man ser att du blev väldigt förrörd. Grejen är ju den att... Var du orolig kanske? Nej. Jag fick ju ett brev på Farmen. Själv och mamma. Och så fick jag ju halsbandet som vi bägge två har. Som vi inte har tagit av oss fortfarande. Hur ser det ut då? Fortfarande kvar. Jag har mitt bak och fram. Ja, jag har också det. Det är hjärtat som vi fick i brevet. Mm. Och grejen var den att när jag fick det brevet, för då hade vi ju... Vi försökte ju kombinera jobb och börja umgås igen innan jag åkte in på Farmen. Och då var det ju en dag då mamma kom till Göteborg och vi gick och drack bubbel i hela Göteborg och promenerade hela dagen. I själva verket så ville hon gå på Summerburst, så jag kunde gjort enkelt för mig och köpte en biljett så jag får ta med dig på hela stan. Men när ni gick där promenerade så pratade ni? Då pratade vi och det var ju första gången vi sågs. Och sen när mamma skickade brevet så skrev hon ju tänk på den dagen då vi började prata med varandra igen och umgås. Så jag ville ju bara hem till mamma under resten av Farmen-vistelsen. Så när hon kom där, då kände jag bara, ja, nu stannar du här. Liksom. Du blev liten igen. Jag blev liten igen. Jag ville bara 4-5 år och bara sätta mig på tåget och åka med mamma hem. Hur har det varit en
Det låter som att du har en väldigt livlig dotter. Det har jag. Ja, hon har provocerat. Och... Maria är mycket Maria, kan man säga. Mm. Men jag är ju glad, jag är ju aldrig elak. Nej, men du har inte sagt. Nej, men du har ju roligt. Ja, du är väldigt mycket Maria. Mm. Men du, vad hände med dig, tyckte du, när ni möttes där? På farmen, ja. Blev det känslomässigt starkt? Du blev berörd när du såg bilderna? Ja, det är ju, jag kan ju säga att det är den konstigaste sommaren jag har varit med om. Jaha. För hur det än är så har vi ju alltid hörts. Och det kunde vi inte göra nu. Nej. Jag skickade meddelande varje kväll och fick aldrig något svar tillbaka. Men jag visste ju att hon hade det bra, men det blev väldigt konstigt när man inte... Var det något bra i det? Ja, det tror jag. Med eftertänksamhet. Det är som man säger, man saknar inte någonting för en båset är tomt, om man säger så. Mm. Är det ett ord? Nej, så säger man väl ändå. Jo, man säger lite andra saker också, men det kan man inte säga. Men, så det här verkar som att någonting gjorde att ni började prata med varandra på ett nytt sätt? Ja, det och tror jag. Och kanske förstod varandra bättre? Förut har det nog varit mest gap och skrik, tror jag. Vi är ju, vår familj är ju väldigt temperamentsfulla. Vi som, det är mycket, istället för att prata lugnt och sansat så skriker vi. Gör du det också? Ja, det gör du. Ja, det gör jag. Sen så... Jag är väldigt sån kort och högljudd också. Väldigt så. Och då blev, så nu istället då, om hon höjer rösten mot mig så svarar jag med att vad skriker du för? Hon bara, jag vet inte. Så det är som... Mor och dotter är ju någonting... Bara för att du är mor och dotter, eller far och son, vilket som, så är det inte skrivet i sten att man ska vara bästa vänner. Mm. Det är inte så. Vi pratade med varandra för som mor och dotter eller kollegor. Eller vänner. Men nu pratar vi om allt. Så istället för att ringa och säga bara varje natt puss och kram, I love you. Och det var ju det du skickade sms varje natt när jag var på farmen. Puss och kram, mamma. Eller puss och kram, Mia, mamma, I love you. För vi säger alltid det i vår familj. Det har alltid varit så. Men efter farmen och allting nu när vi ses och vår relation så känns det som en helt annan innebörd när mamma ringer och faktiskt säger godnatt, puss och kram, I love you, Mia. Och så pratar vi istället nästan en halvtimme. Om allt. Och vi lagar mer mat än någonsin. Och när jag kom ut ifrån Skillingaryd och åkte hem till dig så lagade vi ju mat i 3 dagar eller någonting. Så du har fått tillbaka en helt annan dotter? Ja, det har jag. Det har jag. Helt klart. Häftigt låter. Så man kan ju säga det, jag var inte rädda för... Var med i farmen. Nej, precis. Det är det bästa som har hänt. Och det skulle du också kunna tänka dig? Aldrig i livet. Nej, du har suttit på första paket och tittat på alltihopa. Ja, hur har det varit då? Det har varit jättekonstigt att få se sin dotter i tv. Och det blir ju lite annorlunda. Det blir väldigt konstigt. Kan jag har du varit stolt? Jättestolt. Jättestolt. Och det har du kunnat säga? Jag är otroligt stolt för att hon, dels för att hon klarade av det och dels för att hon kom så långt. Och sen jobbar du nu på Paolo Robertos krog där du är, vadå, köksman? Jag är lite bossansvarig för köket nere i Göteborg. Så vi har en kökschef som är helt underbar och han är chef över alla restauranger. Men i Göteborg så... Den tar du hand om? Jajamän. Ja, det låter bra. Vad modiga ni har varit som har också kommit hit och berättat. Man kan ofta lära sig av att... Vad kul att vara här. Ja, det är inte så dumt att prata. Ibland går man har helt olika uppfattningar om varandra som inte stämmer alls. Alla borde våga prata mer med varandra. Ja. Man ska inte vara rädd för det. Tack ska ni ha. Vi ska...